Ha! Ja. Kör vi. Mm. Ja, dra lite kort vad som har hänt då. Vi skulle åka och lämna Lilo i skolan i morse. Det gick ju käpprätt åt helvete. Det kan man säga att det gjorde. Ja. Våran bil har nämligen blivit stulen. Så att... Någon som hade jävligt kul i natt. Ja. Så här sitter vi, låsta, som aldrig förr. Vi har cykel. Vi har cykel. Men vi kan inte cykla överallt. Nej, jag vet inte. Mycket planer som går i kras framförallt. Ja, mycket filmning som måste skjutas upp massor bara för att vi inte kan ta oss dit vi ska liksom. Ja. Planerade resor som försvinner. Mm. Förhoppningsvis inte vi lösa det här innan julen. Som sagt, vi skulle åka iväg och fixa mycket apatir och annat. Ja, det ska ju bli en vlogg i Ullared. Ja. Men så länge vi inte hittar bilen så gör vi inte så mycket. Nej, men jag hoppas att den inte är allt för långt bort. Nej, precis. Så att det går undan lite grann i alla fall. Ja. Nej, men hoppas polisen gör sitt jobb. Den här dagen har ju bestått av att jaga försäkringsbolag i polisanmälan. Försöka lösa de praktiska sakerna. Men jag hoppas att vi kanske kan få en hyrbil. Ja, jag hoppas verkligen. Annars så... Annars går vi nog under, tror jag. Mm. Vi som inte förlänger för så mycket som vi gör. Ja, precis. Nej, men det är inte mycket att göra åt, men som sagt, ja. Ser ni bilen, klipper in en bild på bilen här så... Får de gärna hitta till det som de har. Ja, precis. All hjälp uppskattas, vi kan få tag på bilen så fort som möjligt. Ja, det spelar ingen roll om de hör av sig till oss eller om det är till polisen. Alltså. Nej, bara den kommer fram fortare än kvickt. Precis. Så att, men så därifrån bara vet du så vet ni varför. Yes. Ja. Men det var inte så mycket mer att säga just nu. Nej. Det är som sagt, försöker stött. Mm. Håll tummarna. Det är ju inget allvarligt utan, eller allvarligt. Det är ju mer lite information kanske för att få lite hjälp med vad som hänt. Mm. Så att det blir en väldigt kortvarig video. Men vi hoppas att vi kan få hjälp på ett eller annat sätt utav de som tittar. Mm. Så... Ja. Ja, men det är inte allvarligt. Det är en kort video i alla fall så att ni vet. Allvarligt är det ju, men nu... Ja, men det är ingen vlogg. Det är mer info utåt sett. Ja, precis. Så det får vi se om vi kan.